Det känns ju bra. Ja, det flyter redan. Så ja. Kuppar. Okej, vi guppar. Det var en båt som sa till en annan vad du var stilig. Vi borde borda varann. Oh yeah. Som bara båtar kan. Bam, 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 bam. Sen måste jag bara berätta. Jag ska blanda under tiden. Jag var iväg till Madame Lagård som ligger ute i Fjugesta, eller förbi Fjugesta lite grann. Och ja, som vanligt gick igenom alla hennes underbara kläder och shoppade lite grann. Och när jag kommer hem och öppnar påsen så ligger det en liten present där i. Och så den här texten. För att jag vill. Kram. Och tänk så glad jag blev. Så för Madame i laggården där. Vi drar ett kort till dig också. Guidance, vad spännande. Det är en hälsning från universum att faktiskt det är dags att sätta gränser. Och jag kan tänka att det är ett väldigt bra råd. Du ger och ger och ger. Tänk på att fylla på. Sätt gränser. Ja, du, stor kram till dig. Vi fick ett mejl från Kikki. Hon skriver, hej tjejer. Och så får vi lite beröm och så här. Men så säger hon, det är tur att både min man och jag har samma intressen och vill veta mer om allt som de ljugit om i alla år. Vi följer alla möjliga kanaler och ägnar mycket tid till det. Vi blir båda alltid lika arga om vi någon gång skulle sätta på nyheterna på SVT morgon eller TV4 morgon. Alltså det går inte att titta på vanliga tvn längre. Om man en gång öppnat dörren så går det inte att gå tillbaka. Det är helt otänkbart. Våra barn kan vi inte prata med. De har tagit sticket fast att jag försökte varna dem och de vill inte veta vad vi tittar på. Våra gamla vänner har försvunnit på vägen, men nya har i alla fall jag träffat som är lika öppna och förstår vad vi blir och vad vi blivit utsatta för. Min man försökte prata med sina kompisar om att allt kanske inte var som vi tror och kompisarna sen gick samman och skulle tala honom till rätta. Sug på den. Då sa min man tack och adjö. Det är många år sedan och de har inte hört av sedan dess. Mina barndomskompisar har jag kvar med nö och näppe, men de blir mycket upprörda på mig om jag säger något annat än vad de själva tycker eller vad någon annan sagt på tv. De har blivit totalt hjärntvättade och jag undrar om de någonsin kommer kunna erkänna när det kommer fram att det jag faktiskt försökte berätta stämde och att de blivit totallurade. De har tagit sticket, de vill inte höra talas om några biverkningar från det. De hatar Trump, Putin är livsfarlig. NATO är det bästa som kunde hända och de tycker att det är jag som är riktigt hjärntvättad för att jag följer sociala medier som de anser är fake news. Och att jag är en riktig konspirationsteoretiker. Det är kört och jag har lagt ner stridsyxan för det tar så mycket energi. Hur länge ska man orka? Jag tror och vet att det är många som har det likadant som jag och min man. Vi kämpar vidare och fortsätter tro på att det kommer en positiv förändring snart och att det kommer att ordna sig inom en snar framtid. Detta system måste falla och ett nytt mycket bättre kommer att ersätta det. Ja, tusen tack Kikki. Dina tankar är jätteintressanta och jag tror de gäller för så himla många människor. Jag är en enkel tjej och försöker sköta mig, men alla som jag känner gör en och annan grej. Ibland så är det jobbigt att vara lugn och fin, när alla runt omkring mig de uppför sig som svin. Jag går den smala vägen i sanningens armé, fast alla andra lever som jävla rövare. En del de rånar banker, en del bedriver hor. En del slår folk på käften och några döda kor. Men själv har jag inte gjort någonting, jag bara undrar.
än så länge kan man inte åka fast för det. Själv har jag inte gjort någonting, jag bara undrar. Så än så länge får jag vara i fred. Men hur länge tror ni man får vara det? Nu ställer vi oss upp så vi får vara helt i fred. Jag skulle nog säga att jag vaknade på riktigt i och med corona. Har jag alltid vetat att vi har mycket korruption och den djupa staten, att den finns och att den är den som styr. Men hur omfattande det var inte förrän corona kom som jag verkligen förstod det. Och hur organiserat det också är i hela världen. Sen har jag liksom vaknat mer och mer hela tiden. Vaknat upp till hur barnen drabbas, hur de försöker få barnen att bli sexualiserade för att de själva är sjuka människor. De själva är pedofiler. De vill att det ska bli normaliserat i samhället. De vill att vi inte ska kritisera dem. Och det märks ju väldigt tydligt om man kollar på närmsta nyhetskanal, vilket jag i och för sig aldrig gör och inte har gjort på 15 år. Men man tar ju del av mycket i alla fall. Men ja, det är ju egentligen bara att se sig om i världen så upptäcker man ju väldigt mycket som inte stämmer med verkligheten. Alltså att det de säger till exempel, vi vill ha fred genom att ha krig till exempel, det är ju väldigt självemotsägande. Och också att det inte finns någon offentlig debatt, att man inte får kritisera, märktes också väldigt väl under corona men också under de konflikter som vi ser i världen idag. Och det är ju väldigt lätt att knyta ihop alla punkterna. Var kommer krigen ifrån? Vilka är det som startar? Jo, men det är ju alltid USA som ligger bakom tillsammans med sina andra länder som djupa staten helt enkelt som finns överallt i världen. Men jag tycker ändå att jag märker idag när man pratar om de här sakerna att det är aldrig någon som säger emot om att det är stor korruption i samhället exempelvis. Det gäller väl bara att vi vågar prata om det, för jag tror att vi är många som håller med varandra om att någonting är väldigt fel och när man pekar på det så är det många som ser sambandet tror jag. Så våga, fråga, våga att bara undra. Tack och hej från mig. Tack Anna. Så himla fint och gulligt av dig. Vi blir så glada. Nu ska vi se vad vi kan få fram för kort till dig. Navigation står det på den. Kanske att det ska vara lite försiktig navigering och se upp lite grann var du sätter fötterna. Och även om det ser jobbigt ut, säger instruktionsboken här. Även om det ser jobbigt ut, se till att hålla kursen du har tänkt dig. Och ibland är ju vägen lite snirklig. Det vet ju alla som har sett en ekorre och de kastar och slänger sig mellan grenar och träd. Så håll kursen. Det var ett väldigt bra kort det också. Väldigt fina kort idag. Så där. Då är jag framme vid lilla kaffeelden och världens vackraste kväll. Världens vackraste kväll.
Här blir grejer det. Ja, jag heter Christian Nilsson och jag kallas för Trappern till vardags. Ja, det var ju så att vi bara hade ju efterlyst något sorts lifehack av något slag, något tips av någon form, och samtidigt strax före en liten berättelse av vad det var som gjorde att vi vaknade, eller ja, folket, tittarna och prenumeranterna och alla möjliga, vad det var som gjorde att vi vaknade. Och för min del var det ju definitivt pandemin, den så kallade. Men jag har ju varit en sån som har, ja, det klassiska, gått min egen väg, och det alla andra har gjort har jag inte gjort. Jag har aldrig följt mig i smaken, utan från tidiga ungdomsår och även före det så har jag ju alltid känt att nej, göra någonting eget och stå och gå och tänka själv har varit jätteviktigt. Och det har följt mig som en röd genom hela livet. Det har ju haft sitt pris, definitivt, men allt igenom bara positivt. Ja, det har ju som sagt alltid, men det har haft ett pris av att gå sin egen väg och alltid vara lite grann utanför. Det är ju ingenting som har bekymrat mig på det sättet. Jag har alltid haft vänner och jättefina vänner och sådär, men ja, som senare från skolan och ungdomsdagar och sådär, och fram i vuxenlivet, så har ju den där kostnaden varit ja, att jag har fått som en stämpel av att vara annorlunda och tänka annorlunda och skapa en hel del irritation hos många, och av att jag ständigt har velat ifrågasätta saker. Allt som inte har känts rätt och riktigt och ja, moraliskt och sådär, det har jag velat vända och vrida på och ifrågasätta. Och jag var ju väldigt besvärlig i skolan så tillvida att jag inte ville ta till med det här med läxor och sånt där, för jag menar ju på att vuxna tar ju inte med sig jobb hem efter avslutad arbetstid eller arbetsdag, så varför ska barnen ta med sig
sitt jobb hem. För det är ju det som läxa är egentligen. Då har ju barnen varit på skolan en hel dag och sen ska man ta hem läxor. Och jag visste väl inte då att det var för att formatera och indoktrinera och få plantera ett visst narrativ i barn och folk och samhälle och en viss ordning helt enkelt. Men så är det definitivt. Det är min enda övertygelse idag. Ja, det här går inget bra för mig. Nu är jag tillbaka igen, men jag har fått i kaffepulvret och det är på gång. Sola har snart gått ner. Ja, jag vill ha sagt jättemycket, men jag blir så jävligt långrandig så det går inte. Men jag, rent generellt, det känns som att vi har blivit lurad som medborgare och småfolk av staten eller storfinansen eller oligarkin eller globalista eller bara kalla dem vad fan som helst. Det spelar ingen roll. Finanseliten. Det känns som att vi har blivit lurade om precis tamme fan allt. Alltså allt ifrån månlandning till pyramider till 9/11, Mellanöstern, alla proxykrig, krig överhuvudtaget. Vad är krig? Kreditexpansion. Så det känns som att finns det någonting som är på riktigt? Vars har vi? Nu kom Kanadagässen inflygandes. Eller bakom låter. Ja. Ja, vars är sanningen någonstans? Och det jag tycker var det mest besvärligt sen coronan, när jag då som älskar att ifrågasätta allting, det är ju hur folk runt omkring mig bemöter det jag tycker och tänker och det jag har åsikter om. Personangrepp och att jag är en konspirationsteoretiker och varför inte jag bara lägger ner skiten och lever som vanligt som alla andra och ja, bara greppa fjärrkontrollen och öppna en chipspåse helt enkelt. Men det skulle ju aldrig falla mig in. När jag flyttade hemifrån, jag hade ju inte ens en tv och då visste jag inte riktigt vad tv innebar, men jag hade aldrig någon tv. Jag hade en jättefin blomma i en blomkruka som stod i det där hålen, där öppningen i bokhyllan där en tv normalt brukar stå. Sen hade jag otur och vann en tv på ett lotteri en gång, så jag ställde tvn i sin kartong i det där hålet i bokhyllan, och mormor min då, som var rädd att jag skulle bli dum i huvudet och insnöad och trög och korkad, hon frågade mig ju lite nu och då om jag tittade på tvn, om jag hade tagit fram tvn ur kartongen och började titta på han, men ja, jag slingrar mig ju som en orm varenda gång mormor frågade. Och så, men jag försökte jag säga då under lång tid att jag tittade på tvn, men det var ju för att det var ju som ett fotografi på tvn på kartongen med någon skidåkare som åkte någon utförsåkning, och jag satt och borstade tänderna på kvällarna och tittade på det där fotografiet på tv-kartongen och tyckte fyllde ungefär samma funktion som allt innehåll på tvn. Nu vet jag ju precis vad media är för någonting. Eller ja, det är ju det som har varit lite roligt med den här resan också, att ju mer
jag tycks tro att jag vet, desto mer inser jag hur jävla lite jag vet. Och det är någon ödmjukhet som har vuxit sig fram också, som andra människor saknar, som inte har gjort en sån här resa. För jag känner igen mig, alla som har berättat de här historierna på de här kanalerna, Stensö och Frans och Stål och Vi bara undrar och alla gäster och såna här som har varit med i olika samtal. Jag känner igen mig exakt på samma sätt som alla ni andra. Precis samma tankar och funderingar och resor. Hur omgivningen också ser på en som har ett eget tänk. Inte lita på det som blir stoppat och trugen ner i halsen som vi skulle säga här uppe. Ja, jag försöker mig på kaffe igen. Men sådär, och det var ju någonting som jag kommer på väldigt tidigt, att rätta mig efter någon annan och ha ett vanligt jobb och infinna mig någonstans klockan 7 på morgonen och fara hem 4 på eftermiddagen. Det visste jag ju skulle bli helt omöjligt. En sån utmaning, så att det förstod jag på en gång att det här går aldrig. Och det mynnar ju bara ut i en enda sak, att jag måste få rå om min egen tid och vad är närmast i ett Sverige som vi har idag, som är så uppstyrt och inramat och så lite fritt som man egentligen bara kan tänka sig. Och det var ju som de sa, att lägg märke till att politiker pratar aldrig om frihet. Och det är någonting som många har sagt till mig genom åren, att ja, men vad tyckte saknas? Vad är det vi inte har? Vad är det vi inte kan göra? Ja, då tänker jag så här, var ska vi börja någonstans? Det är ju, vad är markägande värt i Sverige, och hur ser det ut med alternativa sätt till att leva i vårt moderna samhälle, med högst skatt av nästan ett par 100 länder och 300-400 myndigheter. Det tvistar ju om hur många det är, men som ska lägga sig i allt. Skolan, samhälle, stat och kommun lägger sig i precis allt. Allt ifrån detaljerat familjeliv till lagar och regler och förordningar. Och ska man då som jag försöka vara egenföretagare, så är det ju förföljd från absolut första namnunderskrift på FAA skatteansökan hos Skatteverket tills att du avslutar och lägg ner eller tvärdö. Så det tar slut av sig själv, men där finns ju inga begränsningar i styrmedel ifrån staten. Och bara som markägande i sig, att det påstås finnas 16 anledningar att expropriera privat mark. Alltså att vi har väl över 330 000 privata markägare i Sverige, och det är ju ganska unikt då. Och jag anser väl att det är väl unikt för att staten ska kunna få in stämpelskatter och lagfartsavgifter, ja men skatter och alla möjliga avgifter för
för den mark som vi äger. För om staten själv har ägt marken så har ju inte staten fått in de där avgifterna. Det skulle vara intressant att veta hur mycket det är på årsbasis. Men om man lämnar skatteintäkterna åt sidan, så bara det att vi tror att vi äger någonting, men staten har över 15 anledningar att ta marken i anspråk, eller om man vägrar betala skatt, eller man kan inte betala skatt och man kan inte redovisa inkomst, så kommer man ju att få lämna ifrån sig den marken man äger. Och då är ju frågan, vad är äganderätten värt för någonting? Ja, inte ett jävla skit i det här landet. Jag kan förveckla mig i så mycket och det ska inte jag göra. Jag ska försöka koka kvällskaffe innan solen går ner. Och sen är jag ju en klassisk man. Jag kan fan inte göra flera saker samtidigt. Jag skulle försöka berätta om mitt uppvaknande, men det går inget vidare. Jag måste koka kaffe i lugn och ro för det här, och filma och tänk samtidigt och se till att det inte slocknar. Och samtidigt har jag ju kastspö med mig, så jag hade tänkt att göra något provkast i mitt lilla skogsöga. Men jag har åsikter om precis allt. Men startskottet var ju den så kallade pandemin. Och sen har jag ju landat någonstans i att det mesta, allting bygger på pengar, på ekonomi, och centralbankernas system, det monetära mekaniska systemet, om jag får låna några uttryck från de här kända herrarna på kanalerna, Karl Norberg, Conny Greve, och som har ju satt väldiga spår. Jag har följt alla sen corona hittade på parodemin. De har ju många namn. Det är ett jävla skämt i alla fall. Sen tycker jag att ekonomin är jätteviktig, men människans drivkraft är ju någon sorts egoism. Och det är det jag tycker de allra flesta måste jobba med. Filosofisk materialism, ha-begär, ständig progressism och få det bättre. Men det ligger ju i människans natur också att vi vill alltid få det bättre. Men i dagens samhälle, så som det ser ut och är format, så blir det besvärligt när allting sitter ihop med ekonomi, pengar, och på det sätt som pengar skapas. Jag hade väl tänkt att nu måste jag dricka kaffe först och främst. Mormor min sa alltid man ska slå om kaffe 2 gånger på Vilhelmina mål. Oj då, nu ska vi se vad som händer. Har man inte slägit om kaffe 2 gånger, då är det odräckenes. Men idag är det ju ingen som kokar kaffe. De har ju sina jävla apparater. Men det är inget riktigt kaffe. Det är för turister.
Ja, så här kan det vara i södra Lappland, Norrlands inland. Ett riktigt lifehack, modell kontroversiellt, för att röra upp lite grann bland mainstreama människor. Allt för att hålla finanseliten och globalisternas produkter och utbud och hålla dem stången. Här ser vi lite organisk näring. Oj, en fjolårspotatis. Det är konstigt de klarar sig bättre i landet än inne i en jordkällare. Trots 32 minusgrader på vintrarna. För ni som är jägare och sånt där så kan man utnyttja det som Moder Jord har skapat. Nu ser det ju ganska makabert ut för de som är bevandrade i världens naturligaste sätt att leva som jägare och fiskare och samlare. Jag är fångstman och sparar ju då kropparna efter att jag har flådd. Det är skogsmård som blir näring till min potatis. Folk stirrar sig blind på att man måste köpa konstgödning och artificiell näring och sånt där, men vi har allt vi behöver utanför knuten. Det tycker ju hönorna också. Det är världens bästa näring. Jag hade jättedålig jord när jag bosatte mig här. Så jag tänkte jag måste göra någonting åt det. Och så krattade jag ihop fröskal av solrosfrön, fågelfrön och kastade dit lite spån ifrån spånsugen och blandade. Det finns ju jättemycket teser och teorier om sånt där, vad som är bra och inte, men täckodling känner ju de flesta till. Och det är ju rena dynamiten. Gräsklipp och mossa men det här, jag lovar att jag har Norrlands största mandelpotatis. Jag har fått ett vackert skinn och sy en ännu vackrare pälsmössa av och tillgodoräkna med det, och så sen använder jag kropparna då och får näring i potatislandet. Det är inte så dumt. Norrlands största rabarber får jag naturligtvis också för alla mina hyss. Ja, ni kanske får se mer. Ja, det var mycket information från Christian. Tusen tack. Det var några videofilmer där som inte kom med, för det här är ihopplockat av mig. Det är massor med lösa små bitar. Jag hoppas innerligt att det var som du hade tänkt. Men jag vill nog att du försöker och gör klart de där 2-3 stycken som du inte fick iväg den här gången. Rätt vad det är. Nu ska vi dra ett kort för dig, Christian. Se vad universum tycker att du ska tänka på idag. Eller den här helgen, eller närmsta tiden. Ett budskap. Så fint. Silver linings. Jag kan tänka, du ska titta precis som du faktiskt redan gör på det lilla i vardagen. Njuta av silverkanten på tillvaron.
Och se noggrant omkring dig för att hitta det positiva. Jag tror inte att du behöver den uppmaningen. Du känns grundtrygg och i land med vad vi genomlever just nu. Så jätteintressant att ha sett din film. Tusen tack!